Välkommen till Babybabbel online! Vanligtvis så har vi de här träffarna tillsammans med dig och ditt barn på öppna förskolan. Men nu så finns vi även digitalt. Och i filmen kommer vi prata om lite språkutveckling och vad forskningen säger om den. Och vi kommer också berätta vad du som förälder eller vuxen i ett litet barns närhet kan göra för att hjälpa till att stötta ett litet barns språkutveckling. Och det digitala Babybabblet riktar sig till barn 0 till 18 månader. Att bli läst för redan som barn är ett jättebra steg för fortsatt språkutveckling när man blir äldre. Och ju fler ord man kan som liten, desto lättare blir det att lära sig fler när man blir större. Man kan läsa på många olika sätt. Men huvudsaken är att du hittar ett sätt att läsa som passar just dig och ditt barn. Vi tänkte ge lite tips på olika lästekniker som du kan använda och testa tillsammans med ditt barn. Dialogläsning är att läsa en bok men också samtala om den. Och det är en väldigt vanlig lästeknik. Och forskningen visar att det är väldigt bra för språkutvecklingen. Det uppmuntrar ditt barn att vara aktiv under lässtunden. Man kan kalla det för att man läser med barnet och istället för barnet. Och i dialogläsning så frågar du ditt barn frågor så väntar du in dess svar eller reaktioner. När det är små så kan de inte svara med ord utan med blickar och ljud. Men det är fortfarande viktigt att vänta in deras svar och göra dem delaktiga. Kanske läser ni om en hund i boken. Och då kan man fråga barnet om det har sett en hund någon gång. Eller har det kanske hört en hund någon gång? I barnböcker så kan man läsa bilder på samma sätt som man läser text. Ett roligt sätt att variera läsningen det kan vara att göra en så kallad bildpromenad. Då läser man bilderna i boken och inte texten. Och så pratar man om det man ser istället. Det kan få barnet att bli engagerat och medskapande. Och nästa gång vi läser igenom boken, då kan ni också testa att läsa texten för att ge ytterligare en dimension till boken. Man kan koppla bilderna i boken till sånt som har hänt barnet eller en bok som du läst tidigare för att öka förståelsen. Till exempel om ni har läst en bok om en häst så kan du säga nämen, vilken fin häst! Minns du att vi läste om en häst i den förra boken också? Och genom att prata om det som händer i boken och koppla det till händelser i barnets vardag så får barnet fler ingångar till texten. Att upprepa saker, det är väldigt bra när man läser för de mindre barnen. Med hjälp av upprepning förtydligar man ett ords betydelse. Genom att säga ett ord på olika sätt och vid olika tillfällen ökar man barnets förmåga att förstå vad ordet egentligen betyder. Om ordet jag vill säga till exempel är boll så kan jag säga nej men titta en boll. Ser du bollen? Bollen den är stor och röd. Det här brukar kallas regeln om 3. För att upprepa saker 3 gånger är ganska naturligt. Och upprepning är superbra för de minsta barnen. Och även för oss vuxna. Det här är ett sätt att läsa på som kan verka lite läskigt. Men om du vågar så kommer det både vara roligt och spännande för dig och ditt barn. Och det behöver ju inte vara liksom en stor teaterföreställning. Utan det kan vara så enkelt att du bara läser med olika röster och tonläger för olika karaktärer i boken. Kanske pratar kaninen med en pipig röst. Och lejonet kanske en mörk och barsk stämma. Eller kanske tvärtom. Och upplever du att ditt barn tappar fokus ibland när ni läser så kan det vara ett bra sätt att få igång fokuset och intresset igen genom att läsa med lite röster. Det här är en vanlig fråga på våra fysiska Babybabbel-träffar och det kan vara svårt att välja böcker när man ska läsa för flera barn, speciellt om det är en stor åldersskillnad mellan dem. Det man kan tänka på det är att försöka att inte bara välja böcker efter äldre barnets önskemål och så får det yngre barnet bara hänga på. Om man har fler barn så kan dialogläsning vara en bra teknik. Då kan man lägga läsningen på flera nivåer och anpassa samtalet efter de olika barnens ålder. Kanske kan det äldre barnet vara med som en röst om ni läser med olika röster. Eller kanske kan det vara med och visa med olika tecken om ni läser med tack. Det viktigaste är att ni hittar ett sätt att läsa som funkar för just er åldersskillnad mellan barnen och den dynamik som ni har i er familj. Och att ni läser och har trevligt tillsammans. Att interagera med andra barn är också viktigt för språkutvecklingen.
Att umgås med och leka tillsammans med andra barn är ett barns rättighet. Genom leken så utvecklar barnet förmågor som kreativitet och konflikthantering och många andra bra förmågor att ha senare i livet. Men det viktigaste som vi tycker är såklart språkutvecklingen. Här kommer lite boktips på böcker som vi tycker om att högläsa på våra babybabbelträffar. Och alla böcker finns såklart att låna på biblioteket. När du är inne på biblioteket, passa på och fråga om tips om småbarnsböcker. Vi har jättemånga titlar och allt är såklart gratis. Det var alla boktips för den här gången. Och missa inte våra andra filmer som också finns tillgängliga. Och om du vill veta mer om saker som vi har pratat om eller tagit upp i den här filmen, så finns det länk och lästips nere i beskrivningen. Hej då! Hej då!